Hej och välkomna på er. Jag tänkte att vi skulle ta och titta på hur vi gör för att kontakta och hantera våran databas på webbkurs i HVSE med hjälp av MySQL WorkBench. För att göra det där så börjar vi med att starta webbläsaren och surfa iväg till mysql.com. Väl där klickar vi på Downloads och Community. Vi hittar i den här listan MySQL Workbench som då är ett bra program för att hantera databaser drivna av exempelvis MySQL med. Längst ner på sidan så kommer vi att se de olika varianterna som finns att ladda ner. Jag sitter på en Mac OS och därför är det förvalt här. Om det sitter på exempelvis Windows eller någon variant av Linux så finns även länkar för det där. Men som sagt, jag sitter på Mac OS. Så jag trycker på download. Och på nästa sida så scrollar jag ner till No Thanks Just Stop My Download och ladda ner MySQL WorkBench. Man installerar MySQL WorkBench på ett vanligt manér och när vi väl startar upp MySQL WorkBench så möts vi av den här. Vi behöver lägga till en koppling till vår server så det tar vi väl och gör. Under MySQL Connections så trycker vi på plustecknet för att lägga till en ny connection. Den typen, den metoden vi vill använda oss av är standard TCP over SSH, så det ändrar vi. Glöm inte till att det måste vara over SSH där. SSH hostnamet, för det vi gör nu är att vi skapar en tunnel till vår server, en krypterad tunnel och i den här krypterade tunneln så kan vi sedan ta kontakt med vår databas. SSH-hostnamet, alltså hostnamet på datorn som hanterar det hela, heter webbkurs.ei.hv.se. SSH-username är ett delat konto som vi använder. Användarnamnet är dbstudent och lösenordet det har du antagligen fått av din lärare. För att klicka in lösenordet så klickar vi på Store-in-keychain och trycker in lösenordet. Det är långt. Jag hoppas jag skrev rätt. Och trycker på OK-knappen. OK nu har vi sparat undan lösenordet till DB-studentkontot här. Sådär! MySQL Hostname. Ja, när tunneln väl är framme vid servern så är det 127001, det vill säga localhost, som vi kontaktar oss till. Porten 3306 behöver vi inte ändra heller. Här kommer det personliga då. Username. Det är alltså ditt användarnamn som du har på webbkursservern. Eh, du har antagligen ett användarnamn i stil med ABCD-0123 eller något liknande. Jag har användarnamnet IMCOH. och jag har ett lösenord och jag trycker på Storing keychain återigen och skriver in lösenordet som jag använder på den här nya servern När allting är okej så kan jag trycka på Test Connection för att se om det här verkar fungera. Jag kommer att få upp en varning. Incompatible non-standard server version. Anledningen till det här är att webbkursservern kör en klon av MySQL som heter MariaDB. MariaDB är i version 10.11 ungefär och MySQL eh, är i version cirka 5, 5,5 ungefär. Men i alla fall, den här varningen kommer att komma upp. Vi struntar i den och säger continue anyway. Eh, vi säger att eh, Connection var successfull. så vi trycker på Okej okay knappen där improper name. Just det, jag glömde ge den här ett namn. Vi kallar den här kopplingen för webbkurs och så kan jag säga mitt användarnamn också så jag vet vilken connection det är. Sådär, nu har jag fått upp en ruta här nere. Det här är min snabbknapp för att kunna MySQL Workbench till webbkursservern. Jag trycker på den där. Var på den öppnar min connection och jag får återigen det här meddelandet om att det är en inkompatibel version, men jag vet om att det inte är det, så jag klickar på Don't show this again och continue. Sådär! Jag är nu inkopplad på servern. Jag kan skriva exempelvis Use IMCH för att använda min databas, Show tables för att få reda på vilka tabeller som jag har på mitt konto eller Select stjärna från aktiviteter om vi trycker på knappen här så kör vi de här kommandona och eh, här kommer alla saker fram som har i eh, den här tabellen aktiviteter. Jag kan som ni säkerligen vet slå på den här fil, Den här bläddraren på sidan här som gör att jag kan få fram eh, ett annat sätt att grafiskt se mina tabeller men den tar vi stänger av den så länge. Jag vill bara använda mitt SQL-fönster och resultatfönstret här nere. Så på det här sättet så gör vi för att skapa oss en connection till MySQL och eh, så ni var beredda på det att eh, vi har ett konto som heter just DBstudent som vi använder för att sätta upp den här SSH-tunneln till våran webbkursserver och därefter så använder du ditt vanliga lösenord för att kontakta och köra MySQL. Så på det sättet så kan vi använda MySQL WorkBench för att skapa oss en koppling till MySQL-servern och MySQL WorkBench är ett mycket trevligt sätt att hantera sin databas på. Det vill jag visa. Tack för mig.